Hej och välkommen till 9:e avsnittet av Aktieskolan grundkurs. Nytt avsnitt kommer varje söndag klockan 18:00. Ifall du inte har sett de tidigare avsnitten, gå gärna in och kika på dem, för detta är nämligen en sammanhängande kurs som går från A till Ö för dig som precis har börjat eller för dig som vill börja spara i aktier och fonder. Dagens avsnitt är del 2 av företagshändelser, så sista avsnittet. Och idag ska jag prata om till exempel split, omvänd split, uppköp, budplikt, tvångsinlösen, återköp och inlösen. Så vi har helt enkelt ett fullspäckat schema framför oss idag med mängder av viktiga företagshändelser som man behöver ha koll på när man handlar med aktier. En för hög aktiekurs kan vara negativ för bolaget. Till exempel kan handelsomsättningen på aktierna i bolaget bli sämre om den har ett för högt pris. Folk tycker helt enkelt att det är för dyrt att köpa den här aktien. Och då kan bolaget göra en split. Och det är precis som det låter, man splittar upp aktierna till flera nya delar då. En aktie kanske blir 4 aktier till exempel. Och tittar man då på en split som benämns 4:1. Det betyder att en aktie blir 4 aktier. Så ifall du äger en aktie som till exempel då står i 1000 kronor och den har en split om 4:1. Det betyder helt enkelt att du efter splitten istället kommer äga 4 aktier, men då inte som är värda 1000 kronor styck utan 250 kronor styck. Så att man kan säga att en split, ja, den justerar egentligen bara proportionerna på aktien och aktiekurserna. Och det gör också att du som aktieägare kommer inte påverkas av den här aktiesplitten. För att även om aktiekursen blir lägre så får du ju fler antal aktier. Det finns också något som heter omvänd split. Och det är precis som det låter, en split fast tvärtom. Flera aktier blir alltså en aktie istället för att en aktie blir flera aktier. Och en omvänd split som då benämns 1:4. Det innebär helt enkelt att 4 aktier blir en aktie. Så ifall du har 4 aktier som kostar 10 kronor styck så kommer du efter splitten ha en aktie som kostar 40 kronor. Och precis som en vanlig split så påverkar inte det här dig som aktieägare och inte heller börsvärdet. För att man bara justerar proportionerna i bolagets aktier. Och det kan vara lite klurigt det här att veta om då till exempel 1:4. Är det en vanlig split eller en omvänd split? Och här har jag ett litet tips. Man kan byta ut kolontecknet till för. Så en vanlig split då 4:1 till exempel. Då byter vi ut kolonet. Så det blir alltså 4 för 1. Så du får 4 aktier för en aktie. Och tvärtom då en omvänd split 1:4. Du får 1 för 4. Så du får en aktie för 4 aktier. På det sättet är det lätt att komma ihåg vilken utav de här benämningarna som är en omvänd split och vilka som är en vanlig split. Något som kan hända är att en aktör vill köpa upp bolaget som du äger aktier i. Ofta är det då ett annat bolag som vill köpa upp. Och då gör de så att de skickar ut ett uppköpserbjudande till alla aktieägare. Och då erbjuder de antingen då en viss summa kontanter per aktie. Eller så erbjuder de nya aktier i det nya bolaget. Eller en kombination av det här då. Och då har du som aktieägare i det här bolaget som de vill köpa upp rätt att antingen godta erbjudandet eller avböja erbjudandet. Sen har vi även någonting som kallas för budplikt. Och det är ifall en ensam aktör eller tillsammans med sina närstående innehar minst 30% av rösterna i ett bolag. Då måste de skicka ut ett uppköpserbjudande till de resterande aktieägarna. Sen har vi någonting som heter tvångsinlösen.
Och det innebär att ifall en aktör ensam äger minst 90% av aktierna i ett bolag, så har den rätt att tvångsinlösa de resterande aktierna för att nå ett ägarskap på 100% i bolaget. Så ofta så skickar ju då den här aktören som vill köpa upp bolaget ut uppköpserbjudande, precis som jag pratade om tidigare. Och sen när de har då lyckats övertala tillräckligt många aktieägare så att de äger 90% av bolaget, då tvångsinlöser de resterande aktier. Och när man då ska bli uppköpt, om du är en av de här minoritetsägarna som äger några av de här 10% som är kvar, då har du rätt att få ett skäligt erbjudande för dina aktier. Och därför skickar då den här majoritetsägaren som ska tvångsinlösa dina aktier, den skickar ut ett erbjudande. Och tycker inte du att det här erbjudandet är skäligt, så kan du avböja tills vidare. Och då övergår processen till någonting som heter tvångsinlösen. Och då utses en skiljenämnd som då ska komma fram till vad en skälig ersättning är. Och alltså vilket pris du tvingas sälja dina aktier i bolaget för. Och det ska väl också sägas att en tvångsinlösen tar ofta väldigt lång tid. Det tar mellan 1 och 2 år, men kan även ta längre tid än så. Så att det enklaste brukar vara att godta erbjudandet som de skickar ut för att slippa den här långdragna processen då. Nästa företagshändelse jag ska prata om idag är återköp. Och det innebär att bolaget köper upp ett visst antal aktier från börsen. De köper helt enkelt tillbaka aktierna så att de ägs av bolaget. Och antingen så använder de det till olika bonusprogram till sin personal. Det kan ju vara liksom att man istället för att få en summa kontanter som bonus till jul, så kanske man får ett visst antal aktier i bolaget istället. Men ofta så makuleras aktierna de köper tillbaka. Och då blir det likt en aktieutdelning. Man flyttar helt enkelt kapital från bolaget till aktieägarna. Och hur funkar då det? Jo, eftersom att antalet aktier minskar, så kommer ju din ägarandel i bolaget öka med dina befintliga aktier. Du äger helt enkelt en större del av bolaget efter återköpet. Och det betyder ju att värdeutvecklingen på dina aktier kommer att gynnas positivt. Och även dig som aktieägare då såklart. Och varför man använder sig av återköp istället för en traditionell aktieutdelning är ofta för att det är skattemässigt gynnsamt för bolaget. Men ett kort exempel så att man verkligen hänger med på vad det här innebär. Om då bolaget makulerar aktien alltså. Om du äger 10 aktier i ett bolag som består av 1000 aktier, då äger du 1% av bolaget. Om bolaget då köper tillbaka 500 aktier, då består ju bolaget bara av 500 aktier efter återköpet. Och det betyder att dina 10 aktier inte bara utgör 1% delägarskap utan 2% efter uppköpet. Så du äger helt enkelt nu 2% av bolaget istället för 1%, och därmed har du rätt till 2% av bolagets vinst i framtiden istället för 1%. Och dessutom så utgör ju en aktie ett större delägarskap i bolaget än vad det gjorde tidigare. Så det kommer ju också betyda att folk är villiga att betala mer pengar för aktierna i det här bolaget. Och då kommer även värdeutvecklingen på aktiekursen att stiga. Med absolut största sannolikhet i alla fall. Till sist ska jag prata om inlösen. Det är väldigt likt återköp. Effekten är densamma, att man flyttar kapital från bolaget till aktieägarna. Skillnaden är att bolaget vid ett inlösen inte köper upp aktier från börsen, utan man erbjuder aktieägarna att lösa in till exempel var 20:e aktie till ett förutbestämt pris. Ofta lite högre då än aktiekursen. Och då blir man tilldelad ett visst antal inlösenrätter, likt vid en emission till exempel. Så antingen så använder du dina inlösenrätter och löser in de här aktierna du blir tilldelad att du får lösa in. Eller så säljer du dina inlösenrätter. Så helt enkelt, antingen använder du dem, och det är precis som vid emission. Det är viktigt att meddela det här till banken att du vill använda dina inlösenrätter.
För annars kommer de förfalla och de blir värdelösa om du inte då heller har sålt dem. Så du har precis som vid en emission 2 val. Använd dina inlösenrätter eller sälj dem. Och du kan ju också köpa fler inlösenrätter ifall du vill lösa in fler aktier än de du har blivit tilldelad. Och en inlösen kan också kombineras med en split. Och det kallas även då för en obligatorisk inlösen. För att då har man inget val. Säg att det är en split om 10:1. Alltså att en aktie blir 10 aktier. Då löses den sista in till ett förutbestämt pris som betalas ut till ditt konto. Så istället för att du får då 10 aktier efter splitten så får du bara 9. Den 10:e aktien löses in automatiskt. Och därför kallas det då obligatorisk inlösen. Eftersom att aktieägarna inte har något val om de vill delta eller inte. Det var allt för idag. Tack för att du har tittat. Jag blir jätteglad ifall du vill skriva en liten kommentar här nedan om vad du tycker om den här kursen. Både vad som är bra och vad som är mindre bra. På det sättet hjälper du mig att göra den här kursen så bra som det bara går. Nästa vecka ska jag prata om fonder. Vad är en fond? Vilka olika typer av fonder finns det? Vilka är mer riskabla än de andra? Men också hur tjänar man pengar på fonder egentligen? Hur funkar det? På hemsidan ekonomiskfrihetforalla.se finns den här kursen som bok att köpa för en billig peng. Det är den som står här bredvid. Den finns numera även som pocketbok. Den har bara funnits som e-bok innan. Så ifall du vill ha tillgång till hela den här kursen nu direkt, ifall du vill ha en bok som komplement, eller ifall du vill stötta den här kursen, kika in på hemsidan. Jag vill också tipsa om Facebookgruppen som också heter Ekonomisk frihet för alla. Jag lägger en länk i beskrivningen. Där kan du delta i diskussioner och få tips från andra medlemmar. Och sist men inte minst, ifall du gillar den här videon, ge jättegärna en tummen upp och tryck på prenumerera så att du inte missar nästa avsnitt.